för mig kändes det helt rätt att när jag väl fick frågan att ta detta beslut. Vad var det som kändes rätt? Nej, men dels att jag spelar fotboll fotboll, att det går ganska så hyfsat. Ja, som jag sa igår, att när jag slutade 2006 så hade jag väl inga tankar på att jag fortfarande skulle spela elitfotboll 2008. Och det är en av anledningarna. Hur länge har du funderat på det här då? Jag fick frågan som sagt i förrgår av Lasse. Så att ja, det är väl klart att man har hoppats att han skulle ringa lite innan. Men jag blev glad när han ringde, så att det var inget svårt beslut att fatta när det väl skedde. Ja, Henrik Larssons comeback i landslaget slog ner som en bomb, inte bara i Sverige utan runt om i fotbollseuropa. Ännu en gång har han ändrat sig och gör en ny satsning i den blågula tröjan. Där får han sällskap av en hel del nya unga spelare, men merparten av EM-truppen är han välbekant med sedan tidigare. Det är bara fotbollsspelare som är med i truppen. Så att, ja. Det är många som jag känner sedan innan, så att så ska vi skoja och gå upp och träffa dem igen. Så Andreas Granqvist med också? Mycket trevligt, roligt. Jag satt hemma och tittade på TV med Magdalena och så att han kom med, och vi jublade båda två, så att det var en väl värd. Han är en väldigt duktig fotbollsspelare och väl förtjänt att komma med. Nej, det är klart att det var en oerhört lättnad och stolt och jätteskoj. Jag menar, min målsättning var när jag flyttade hem till Helsingborg att jag skulle kunna kriga till mig en EM-plats, och det lyckades man nu, så jag känner att jag gjorde ett väldigt bra beslut när jag flyttade hem till Helsingborg. Hur ser du på uttagningen då? Är det kul att vara med, eller vad har du för ambitioner? Ja, nu, framförallt nu i början så känns det väldigt skojigt att man är med i truppen. Det är klart, när man är väl där så ska man göra sitt bästa och försöka få så mycket speltid som möjligt. Men jag vet att konkurrensen är väldigt tuff med Ulf och Petter som är väldigt bra, och sen Daniel som har hoppat in och gjort det bra. Så jag menar, det kommer att bli tufft, men när väl om chansen kommer upp så gäller det att vara redo, och det hoppas jag att jag är. Men det blir ju inte bara fotboll i Österrike och Schweiz. Det blir en del fritid också, och frågan är vad HIFs landslagsspelare vet om de båda länderna. Jag har mindre koll på. Men... Den här berömda sjön i Lugano, vad heter den? Ja, men det kan vi ta en annan dag, va? Det kan jag inte svara på, för det har jag ingen aning om. Lugano sjön. Det var en liten kuggis. Ja. En berömd kompositör som är född i Salzburg. Ja, men vi svarar inte på de frågorna idag. Nej, det kan jag inte. Mosa. Mosa. Okay. Geografi och sådana frågor är inte jag stark på, kan jag säga. Då är du inte Simon Henke i alla fall. Nej, precis. Vi sysslar med fotboll, det är väl tur det.